Hasse Aro har genom åren haft flera experter vid sin sida i Efterlysstudion. En av dem som lämnat ett ordentligt avtryck är kriminologiprofessor Leif G.W. Persson, som varit en betydande förstärkning för programledaren. Ni skriver GW, slår ett mellanslag, formulerar texten, skickar till 72-100. Många som redan har gjort. Har du någon bra fråga? Ja, tyvärr satt jag åt jordnötter i bild här. Och många, det är en vanlig fråga, varför gör jag det? Jag blev överrumplad. Mm. Nästa vecka ska du få ett körschema så ser vi exakt vad det är. Ja, det vore praktiskt. Ja. Hasse Aro har diskuterat många brottsfall och tittarnas frågor tillsammans med professorn. Och ibland har Hasse bara pratat med sig själv. Gäng av unga män som hoppar på andra unga män. Det är en våldsbrott. Typ som har ökat. Hallå? Leif? Ja. Men som... Leif, ja. Hur ser det ut i din lilla hörna? Jo, det är massor här. Ja. Efter 12 år som expert lämnar Hasses partner in crime, Leif G.W. Persson, programmet. Du får klara dig själv nu. Alltså. Ja, men tack för den här säsongen i alla fall. Ja, tack för alla säsonger. Tack, ja. Anna och Johanna vill att jag ska vinka åt dem. Ja. Vi vinkar inte till folk. Det är en princip, men jag gör det på någon slags mentalt plan. Okej.